Hejsan! God jul på er alla! Och tack så mycket för alla som följt mig på min YouTube-kanal. Jag ser att det har vuxit på rejält. I dagens lilla video som ni kan läsa, jag ska provsmaka lite drycker tänkte jag göra. Och med drycker så är det tema julafton. Då har jag ett par olika sorter som har släppts nu i år. Tre stycken som egentligen finns en tidigare med en ny upplaga. Och sen har jag en energidryck och så har jag med en liten kaffe här. Så vi ska gå igenom dessa och så ska vi se vilken jag tycker bäst om och vilken jag kan rekommendera till er. Häng på! Jag tänkte att vi ska gå igenom vilka jag har köpt först lite mer detaljerat innan vi börjar öppna och provsmaka. Först ut så har vi den svenska sidan. Som är från Herrljunga cider med polka. Nästa har vi, då har vi en skumtomte från Herrljunga. Och tredje burken, det blir en smällkaramell. Från samma tillverkare. Där är 33 centiliters, sockerfria, alkoholfria. Kostade mig just nu 10 kronor styck. Vanligtvis kom på 16 kronor styck. Näst ut, då har vi den amerikanska sidan. Först ut, så har vi ingen mindre än White Chocolate Mocha. Från Starbucks. Och näst ut, en Red Bull. Med fikon. Och så har vi en äppelsmak på det där. Spännande. Det var länge sedan jag drack en Red Bull. Så, vi får se. Dags att öppna. Då tänkte jag att vi börjar med den amerikanska sidan. Med lite Red Bull. Jag glömde säga att den här gick på 10 kronor. Det var en extra pris. Mugg. Det luktar fikon. Skål! Jag gillar smaken. Den har en väldigt stark fikonsmak med tydlig äpple. Jag gillar den. Den har inte den här metalliska som jag tycker Red Bull ofta har. Lite julkänsla faktiskt. Fikorna. Ganska enformig färg. Typiska Red Bull-färgen. Gulaktig. Ja. Alltså jag måste nog prova fler Red Bull framöver. Så jag tror vi ska ha det som en plan. Framöver. Men tillbaka till Red Bullen. Jag gillar den. Den var god. Härlig smak. Verkligen tydlig julkaraktär. Me like. En liten cut här. Jag öppnar upp källiva. Oop. Magin av cutting edit. Mocha. White chocolate mocha. Ska drickas kall. Skål. Jag är inte superfan av choklad och kaffe per se. Det känns som att man dricker iskall choklad. Typ nästan O'boy hålet som har varit framme. Lite åt det hålet. Inte så mycket kaffesmak. Den här var ganska dyr tyckte jag också. Runt 20 spänn för vad den kostade. Den här lilla burken. Det finns bättre alternativ. Jag passar på den här. USA, sorry, men den här går inte bra.
Okej. Okay. Ja, då är de här då. Vi öppnar alla tre. Låt festen börja. Polka, skumtomte och en smällkaramell. Det är lite nyfiken på er. Vilken smakar mest lik originalen? Den intressanta smaken. Hur mycket kommer det smaka polka? Glaset är tomt. Perfekt. Ganska mycket rosa. Spännande. Det luktar polkagris jättemycket. Alltså om ni hade haft någon luktfunktion på kameran. Lukta. Ja, det går inte. Nevermind. Vi ska prova. Det smakar polkagris. Väldigt mycket. Det var jättemycket. Alltså, man känner av att det är sockerigt i det här. Ordentligt. Men man känner av att polkagrisen är väldigt tydlig. Jag tror inte man ska dricka den här större kvantiteter. För man blir ganska fort läst. Den är väldigt sliskig i smak. Men här polka smakar polkagris. Tycker jag. Bra jobbat. Då har vi skumtomte. Skumtomte är min favorit julgodis. Den här luktar inte lika mycket känner jag av skumtomte som den här luktar av polkagris. Men ja, vi kan se hur färgen ser ut också. Samma färg. Nu luktar det skumtomte. Jag har provat väldigt mycket skumtomte saker förut. Typ efterrätter etc. Och jag tycker den här är väldigt mild smak av skumtomte. Bland de sämre sakerna jag provat. Den här är mycket klarare. Tydligt att det var polkagris. Det här var mer som en sliskig smak. Med lite grann skumtomte. Jag tyckte att den här var lite besvikelse. Skumtomte? Nej, du levererar inte. Ja, smällkaramellen. Fin burk, tycker jag. Det var mer i burken. Väldigt grön färg. Ytterst grön färg. Och jag känner av lukten redan härifrån. Jag har den ganska nära kameran så. Men. Det är smaken som är det viktigaste. Skål i alla fall. Jag vet inte ens vad den smakar om jag ska vara ärlig. Nej. Pass. Men det var de fem olika jag provade. Om jag ska bedöma vilken som är bäst. Då ska vi se. Vilka är mina favoriter? Min absoluta favorit, som jag tycker är bäst, vi lägger den här borta, det är Red Bullen. Jag gillar smaken, jag gillar fikonsmaken, jag gillar äpplesmaken. Den gör sig perfekt och det står ju att det ska vara äppelfikon och det smakar som det också. Min näst bästa favorit, jag skulle nästan säga att det är polka när det gäller jultemat. Den smakar
Och nu var det ganska sliskig smak, men jag tyckte de andra tre hade också sliskiga smaker, så att de håller sig på det samma ribba. Men det är min näst bästa favorit. Min nummer tre. Det här är mitt emellan. Den är varken dålig eller bra. Det är kaffet. Eller chokladen smakar mer som mocka, choklad, vit. Näst sämst, det är nog skumtomte. Och det är bara för att den har väldigt låg skumtomtesmak jämfört med vad jag provat i andra saker. Som efterrätter, choklad till exempel. Ploppchoklad tror jag det heter med skumtomte. Min sämsta, den här. Så det är de vad jag tycker. Bäst till sämst. Skulle jag verkligen ha en etta här, då är det julmust. Men det var i alla fall allt för mig. Jag får ta och önska er återigen god jul, gott nytt år. Och så vill jag tacka er för alla som har följt min YouTube-kanal och hjälpt mig att bygga upp den kanal som jag har helt enkelt. Jag är uppe i 2200 subscribers. Jo, vilket är imponerande. Och det är tack vare er som har följt min kanal som jag har så många följare. Likväl views, alltså jag har trodde alltid jag skulle komma upp i så mycket. Mitt mål var 1000. Från början, men 2000. That's awesome. Speciellt för de små banden som jag vill göra reklam för då får ju de mer views. För att ni följer min kanal. Så att, tack så mycket. Det var allt för mig. Peace, eller någonting.